Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Minecraft Hardcore och äventyret med borgmästaren som blev en kung. Det känns väldigt konstigt och annorlunda att starta här nere i min gruva. Jag brukar alltid starta utanför mitt hus av någon jättekonstig anledning. Jag vet inte varför. Det är inte med meningen, men det blir alltid så att jag nästan alltid startar utanför mitt hus. Jättekonstigt, jag vet inte varför. Men så är det. Jag har varit och återigen minat efter diamanter och lite annat skojs. Var det... Nej, där har jag varit. Det kanske var den här. Nej, där har jag varit. Det kanske var den här. Ja, just det. För att här hade jag gjort nytt. För nu är det så här. Vi ska mina mer diamanter. Det är inte för att jag behöver mer diamanter. Det är bara för att jag tycker det är så otroligt nice med diamanter. För att George tycker också att det är nice med diamanter. George... Du älskar diamanter, eller hur? Ja. Ja, det gör han. Exakt, exakt. Och det är faktiskt så här att nu när jag har då min The Collector som har Fortune 3 så vill jag se hur många diamanter jag får. Här är två block. Det kommer med 5 diamanter. Alltså, det kommer bli så sjukt nice. Oh my god, det kommer bli så... Gick jag rätt håll? Ja, det gjorde jag. Jag ska ta den faktan också. Den där kommer lura mig annars. Då kommer jag tro att jag har... diamanter där. George Diamanter. Det här är George Diamanter 2.0. Det blev ganska populärt det avsnittet med George Diamanter. Men George, han älskar diamanter. Vem gör inte det? Vem gör inte det? Vad hade du här då? Nej, men titta. Vad är det här? Det är ju typ 4 facklor. Är det på riktigt fint? Det är 4 facklor. Jag har till och med glömt bort hur mycket jag har magnat här. Den här var jättestor. Det är lite konstigt att jag blir så exalterad över en sån här sak när det är jag själv som har gjort det här. Men det är för att jag minade det här för en par dagar sedan och så spelade in det här efter en par dagar sedan. Och diamanter är nice. Där är vi 1, 2, 3, 4, 5. Okej, det är 5. Då har vi alltså 7 styckna. Vi har minat 7 styckna. 7 styckna sådana här... Alltså, Diamond block. Men vi ska ju fortsätta. Vi ska fortsätta vidare. George Diamanter 2.0. 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Okej, nu gör vi så här. Nu lägger vi in dem där så att vi inte ser hur många mer diamanter vi får. Vad sa vi? Jag tappar räkningen. Oh my god. Var det 12? 11, 12. Jag tror att den sista jag sa var 12. 13, 14. Jag kan ha fel. Ni håller räkningen. Jag kan ha fel. 15, 16, 17, 18, 19. Det kan vara så att jag har fel på... Okej, jag tror att det är 19. Jesus, hur kan man vara så snabb på att glömma en så viktig siffra? Jag vet inte. Jag ber om ursäkt. Jag ber om ursäkt för att jag vet inte. Jag blir så exalterad av att mina diamanter så jag glömmer bort att räkna. Men jag tror att det var 19. Här var det en enda. Var det en enda här? Men kan det vara 19? Nej, det måste vara mer. 19. Nej, det känns som att det borde vara mer. Nitton. 20, 21, 22. Okej, 22. Med reservation för att det kan vara 2 till. Hittar du någonting, George? Vad säger du? Jag vet inte vad han säger. Han säger att jag borde hålla räkningen. Okej, men... Nu måste vi kolla hur många diamanter jag fått. Vi måste först äta. Det är viktigt. Äta först. Först detta, sen så kolla hur många diamanter. Jag kan fortfarande inte smälta att jag inte vet. Men av dem, ni som tittar, ni vet hur många såna här som jag har. 50! Skämtar du med mig? 50 diamanter! Vet ni vad det här betyder? Det här betyder diamond blocks. Det är inte bara att man har så bara diamanter liksom sådär som diamanter i sin kista. Man kan ha block. Men utöver det så har jag fått en massa annat gott. Just det, jag råkade mina 2 styckna sådana här diamanter som
som faktiskt bara gav en, vilket är jättekonstigt. Mycket, mycket märkligt. Men jag var så exalterad. Men sen har jag fått massa järn, jag har fått guld, jag har fått lapis. Jag har fått... Jag var ju nere och sov här nere. Eftersom att det är därför jag klockar med mig. Så jag fick en rabbit hide. Och sen så har vi en massa block of coal. Vi har redstone, vi tar med det. Och så flint. Den här rotten flesh. Rotten flesh. Orimligt. Så, rotten flesh. Så är vi med den. Massa sten. Den är tom nu. Och massa annat tråkigt. Så vi har fått med mycket, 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 mycket bra grejer. Men alltså 52 diamanter. Halleluja. Det här borde betyda att det är typ i någonstans. Man skulle kunna säga i en ballpark av 24 till 26 sådana här diamond block. Så har jag fått 52 diamanter. Det är inte dåligt. Det är inte dåligt. Det är riktigt, riktigt nice. Det tycker jag är värt en applåd. Det var bara jag som applåderade. Jag vet inte varför. Varför var det bara jag som applåderade för? Jag vet inte. Men! Diamond blocks kan det här ge mig. Men. Det här kan ge mig en sak till. Jag har gjort en till sak. Jag har fått ett tips. Av en tittare. En tittare gav mig en länk. Till ett resource pack som jag hade tittat på. Jag visste vilket resource pack det var när den här tittaren skrev den här kommentaren. Och det är ett resource pack. Jag måste visa. Vi tar våra nya diamanter. Vi ser. Jag kan få en diamantkrona. Jag trodde inte att det var möjligt. Men det här resource packet är till en jättegammal, alltså en riktigt gammal Minecraft-version. Men det funkar med den här, vilket är sjukt nice. Jag har just uppgraderat mig. Vi måste göra det här officiellt. Nu trycker jag på fel knappar. Vi måste göra det här officiellt. Vi gör sådär. Jag måste ha på mig min krona. Så. Så ska vi inte använda den där. Det är typ samling här. Det är typ samling. Vi gör så här. Så, hej. Kära invånare. I denna fantastiska stad. Denna by. Nu går alla och lägger sig. Kära invånare. I denna fantastiska stad. Det går inte. Det går inte. De kommer gå och lägga sig. Eller så får jag vara väldigt snabb. Okej. Jag får väldigt snabb. By the way, jag är den nya kungen 1.5. Se på mig. Jag är kung 1.5. Det är ingen som bryr sig. Ingen bryr sig. Men tack och lov så bryr jag mig. Jag är supertaggad på det här. Men i och med att jag har varit och minat väldigt mycket saker så har jag fått levlar. Sen så har jag varit nere i Nether och minat en rackarns massa quartz. Så jag har jättemycket quartz. För jag tycker att quartzblocket jag vill bygga någonting vad ska man säga, någon form av jag hittar inte ordet, men en fridfull plats där man kan sitta och meditera. Någon form av kanske någon shrine eller som har ett svenskt ord, men jag hittar inte ordet. Jag hittar inte ordet tyvärr. Ni får överseende med det. Men ja, där kom George. Men jag gillar quartzblocken eftersom att man kan få så många olika strukturer på det, och jag tycker att det ser coolt ut. Och sen så kan man blanda det med andra block givetvis. Man kan ha så mycket lövblock och göra det frodigt. Och man kan ha vines som har uppfattats för att det ska se gammalt ut. Det finns så otroligt mycket att göra. Men nu jag hade någon gång innan jag startade det här avsnittet så hade jag en plan med vad jag skulle göra. Den planen, den är borta. Jag vet inte vad jag ska göra. Eller jag vet i princip vad jag ska göra. Vi ska göra quartzblock av de här. Den ska vi göra quartzblock av. Fast det är inte quartz, det är lapis. Vad är det med mig att säga fel på saker på, eller fel på fel grej? Jag fattar inte. Jag förstår inte.
Jag förstår icket. George. George. Seriöst. Ska du bara sitta där? Det här är typiskt katt. Det här är typiskt katt. Ja, jag vill fortfarande ha kvar lite lapis. För vi ska göra saker. Vi ska ta och skicka in den här ugnen. Skicka in den ugnen. Skicka in den ugnen. Sen ska vi ta de här nether scrap och ska vi skicka in den i ugnen. Och sen så ska vi... Snart har jag en sån här ingot. Och det hade varit så sjukt nice att få en ingot. Jag behöver lägga av mig lite sån här. Nu har jag jättemycket kol. Kolblock till och med. Alltså inte bara kol. Jag har kolblock. Smaka på den. Kolblock. Jag tycker det är fantastiskt intressant att jag har kolblock. Jag säger det igen. Kolblock. Jag ska sluta säga det. Det låter så otroligt drygt när jag säger det. Jag är inte dryg. Jag är bara exalterad. Det är så här, kära tittare. Att jag har en diamond chestplate. Jag har en diamond helmet. Som inte är enchantat. Det andra är enchantat. Fire protection. Nice. Det har vi sett att jag har haft väldigt god användning av. Eftersom att jag var nere och badade lava. Fire protection är kanske en av de bästa. Inte den bästa, men väldigt bra enchant. Här är protection. Men jag vill ha blast protection. Och sen så vill jag ha någonting på någonting. Så antingen diamond helmet eller diamond chestplate vill jag ha blast protection på. Snälla ge mig. Det är därför jag har 41 levlar. Jag har samlat levlar för att kunna få någonting bra. Ge mig någonting bra. No way. No way. Kom igen, ge mig unbreaking också. Snälla, ge mig unbreaking också. Det är så här. Vart har jag fått? Fick jag en rabbit's foot till? Av George nu när vi såg. Jag fick en rabbit's foot. Nu pekar ungefär så här bak i tiden. Jag vet inte om ni såg det. Men när jag var nere och minade så fick jag en rabbit's foot av George. När jag låg och sov. Jag tänkte det här. Alltså alla vet ju att en hartass bringar tur. Nu är jag dubbel tur. Jag kommer för övrigt gå runt med den här hartassen. Tassarna. Om det här fortsätter så kommer jag ha en hel hare. Jag har en rabbit hide. Jag har två rabbit foot. Så att jag behöver bara två fötter till. Då kan jag bygga en egen hare. Eller kanin. Ja, okej. Okay, nu är det så här. Pang, boom. Max enchant. Blast protection. Kom igen, Jimmy. Unbreaking, Jimmy. Jag tar den. Aqua Affinity, det är ju bra. Det är ju riktigt bra. Jag fick Blast Protection på den och Aqua Affinity. Det betyder. Att jag kan ta bort Blast Protection från den här, enchanta om den och förhoppningsvis få riktigt bra protection. Sen är det en sak till vi måste göra. Nu måste jag få kolla. Vad får jag för enchant på den här? Unbreaking. Yes, okej. Okay. Jag kan få någonting annat bra med den där. Vi behöver mer lapis. Tre lapis kan vi ha. Så. Innan jag började spela in så hade jag en jättebra plan med vad jag skulle göra idag. Jag glömde bort det. Men det är vanligt. Det är som vanligt med mig. Unbreaking. Vi ska göra en sak till. Eftersom att jag har massa levlar. Levlarna gjorde jag. Eller hämtade jag. För att jag skulle få en pickaxe med silk touch. Jag vill ju ha... Jag har inga trä. Jag har inga pinnar. Vart är pinnar? George, vart är mina pinnar? Jag tar pinnar de här. 7-8. Det blir många pinnar dit. Pinnar hit, pinnar dit. Pinnar överallt. Så. Kom igen. Efficiency, yes. Vänta.
Kan man ha Fortune och Silk Tide på samma? Det kan man inte ha! Man kan inte ha Fortune och Silk Touch. I do not believe. Nej. Man kan inte ha Fortune och Silk Touch på samma. Däremot så skulle jag kunna göra så här. Jag kan behålla Efficiency. Jag kan göra så här. Tänker rätt nu. Jag kan göra en till Diamond Pickaxe. För liksom diamanter är mitt minsta problem. I got 99 problems. And diamonds ain't one of them. Sådär. Då gör vi en till sån. Och så kollar vi Unbreaking. Jag fick inte Unbreaking på den. Det fick jag inte. Åh, det här kan bli bra. Det här kan bli bra. Unbreaking. Unbreaking efficiency. No way. Då vill jag ha det. Och så kan jag lägga på... Jo, det kan jag visst det. Vad säger den då? Unbreaking. Den sa Unbreaking. Jag behöver så himla lite levlar till. Men jag får levlar om jag tar de här. 30. Pang. Vad får jag här då? Unbreaking. Nu testar vi. Unbreaking. 3. Kom igen. Och protection. Ge mig protection. Oh! Alltså det är mina rabbit's foot. Det är mina rabbit's foot som gör det här. Har tassarna. Alltså det är ju rabbit och kanin, jag vet. Men vi kan säga har tass ändå. Mellan oss alla. Så då har vi unbreaking protection. Det är ju nästan så att jag skulle vilja enchanta en till diamond helmet. Nu har jag blast protection och aqua affinity. Vad vill jag ha mer? Jag vill ha... Vad heter det? Det är aqua affinity. Det kan det andas länge. Eller jag kan under vatten länge. Men jag har någonting som gör att jag kan mina... Var det så lätt? Jag har börjat höra i syne. Jag hör i syne. Okej. Vart var någonstans? Jo, det finns någonting där man... när man är under vatten så kan man mina snabbare. Vad heter det? Någonting heter det. Men. Nu är det så här. Om jag nu tar och slänger på mending på den här. Unbreaking, efficiency, silk touch. Yes. Och så tar jag den. Då får jag unbreaking, efficiency, silk touch. Eller efficiency 5. Och då ska vi döpa den här. Den här ska heta... grejen är att jag har ju The Collector. Och det här är ju någon den här är ju Fortune 3. Så den här plockar åt sig. Den roffar åt sig. Den tar allt den kan få. Den kan ta. Men det här är ju en Silk Touch. Den här bevarar. Så därför ska den här heta... Oh my god. Caps. Förstör det liksom hela mitt moment. The preserver. Bevararen. För det är ju det den gör. Den bevarar. Det är sjukt nice. Jag borde döpa alla mina saker. Jag borde döpa alla mina grejer till olika namn. Det är ju jättesmart. Det är jättedyrt och fullständigt onödigt, men Det måste jag klura på. Preserver. Har jag skrivit rätt nu? Jag måste dubbelkolla. Preserver. Ja, the preserver. Den som bevarar den. Unbreaking, efficiency, silk touch. Det enda som jag inte har här, det är fortune. Bam! The preserver. The collector och the preserver. Sjukt nice.
Nu är det natt. Jag har i princip enchantat en hel dag. George! Kom in. Kom nu, Kisse. Herregud. Ska jag få en till hartas? Rabbit's foot. En till hartas. Nej, jag fick... jag fick ett kött. Lägger ut den där. Och så stänger vi så att vi inte ser den. Om vi inte ser den, då finns den inte. Det är väl så man brukar säga. Sådär. Jag måste ha min krona. Jag har gått runt utan krona. Det är helt orimligt. Jag har uppgraderat mig själv till kung 1.5. Och vad anledningen till att det är 1.5, det är för att när jag väl får Netherite, jag hoppas att det finns ett texture pack för en Netherite krona. Jag hoppas det verkligen. För när, med full Netherite gear och liksom allting, då är jag kung 2.0. Man kan inte bli mer än 2.0. Så är det bara. Men jag hoppas att det finns ett texture pack för det. Det har jag faktiskt inte kollat. Det borde jag kolla upp. Vad är det mer vi ska göra? Jag vet inte. Rabbit's foot. Vi ska ta de här. 64 järn. 64 järn. 61 järn. Nu skulle vi nästan kunna vara lite fräcka och göra så iron blocks. Bara för att man kan. Bara för att man tycker att det är kul. Vi tar de här också. Vi gör så. Det är lugnt. Jag godkänner. Jag har i och för sig inte någon som säger emot mig. Så det är liksom, jag godkänner mig själv. Så. Så. Och. Så. 16 iron ingots där. Det kan. Jag vet inte, jag har med mig dem ifall jag skulle behöva göra någonting. Exempelvis typ kanske. Vad skulle man behöva göra? En hink med vatten. Mer hinkar. Jag vet inte. Det är alltid bra att ha lite järn på sig. Någonting som jag saknar, det är shulkerbox. För en shulkerbox tillsammans med en ender chest. Det här kanske ni redan vet, men för mig, jag varit mind blown när jag fick veta det här. Man kan ta och fylla en hel ender chest med shulkerboxar, vilket gör att du får hur mycket material som helst. Alltså du kan ha big block, du kan ha alltså allt möjligt. Alltså you name it. För att när du väl förstör med silk touch den här ender chesten och har den i ditt inventory, så när du sätter ut den igen så har du åtkomst till dina shulkerboxar. Alltså det blir mind blown. Det är liksom, du kan i princip ha en hel stads byggmaterial. Alltså du kan ha byggmaterial för att bygga upp en helt ny stad utan att farma någonting. Om du gör på det sättet att du tar och stoppar och så fyller enderkästen med shulkerboxar som givetvis då är fyllda med material, och sen så åker man någon annan plats och så upprättar man en helt ny stad. Det kanske jag borde göra när jag väl är färdig här. Om jag klarar mig så långt. Jag har ändå klarat mig ganska bra hittills. Det har varit några väldigt passa turer om att nästan på det vippa. Men jag klarar mig. Jag har faktiskt klarat mig. Vi skulle göra lite guldblock av de här också. Har jag tänkt så. Jag tycker att det är trevligt med guldblock. Jag är ju väldigt sugen på att bygga någonting med guldblock. Jag har bara 35. Det är inte jättemånga. Men jag tänker att nu kommer jag inte behöva ha guld till så mycket. För att göra alltså netherite ore. Det tar inte så mycket guld. Eller vad säger du, George? Du älskar guld. Men mest diamonds, eller hur? Ja. Ja, jag vet inte. Du kanske gillar guld mer. Är du mer en guldkatt? Är du guldkatt? Ja, det är han. Han gillar mig guld. Vilken himla tur det här i guldstaden. Sanctum Aurea. Jag tror helt enkelt att det här får vara avslutet för denna lilla episod. Jag tänkte säga, vem tusen har slängt det här? Men det var jag. Jag tror inte, vi hinner inte mer än mer. Jag har slösat med tid. Det är... Den lilla kissen skulle jag också ha fått fånga in. Nej, jag menar Temja. Ja, det får bli så. Vi avslutar här. Jag har ju trots allt...
blivit borgmästare. Nej, kung. 1.5. 1.5. Det låter som att det är en tävling. Nej, det är det nästan. För mig är det en tävling. Jag vill bli 2.0. Jag vill på riktigt bli 2.0. Det hade varit så otroligt nice att få fullständig netherite armor med allting, vad det hör, allting som hörde till. Jag gillar verkligen... Det här låter lite konstigt, men jag gillade verkligen min egna idé av att döpa alla saker till namn. Till exempel kronan ska heta någonting, chestplaten ska heta någonting, alltså här legplaten ska heta någonting, skorna ska heta någonting, svärdet, yxan, spaden. Till och med pilbågen kan också få heta någonting, för den kan man också enchanta. Vad har jag för enchant på pilbågen? Har någonting bra nu? Jag vet att jag hade punch... Alltså nu har jag ju för lite levlar. Flame. Ja, det är inte dumt. Alltså flame är nice. Men jag har för lite levlar. Det kommer att ta tagen innan jag får ork att vara leta mer levlar. Det tar tid. Framförallt det är tråkigt. Det är jättetråkigt. Det är därför jag inte spelar in det. För att det är så fruktansvärt tråkigt. Jag ska sluta rambla. Jag känner att munnen går och tankarna bara flyger iväg. Jag ska sätta mig ner och skriva ner vad jag vill att mina rustningsdelar och vapen ska heta. Eller mina verktyg. Det är inte vapen, det är verktyg. Tack för att du tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp för Kung 1.5. Skriv en kommentar och se till att man prenumererar. Om man inte redan gör det så ses vi i en helt ny video. Till nästa gång. Det är jag som är Pattan. Hej då!